Jag minns att du snackade om det eller? Hör bara! You need a chair. You need something to get stuck in. Klapp lite. I knew it immediately, I saw it stuck in the Yeah, I'm like, not a girl. I know. Okay. Yeah, everything else. Gud, jag stod den bara, Gustav. Är det honigt i ringen? Det är fan ringen. Vad fan heter det då? Det är väl den här? Nej, den gamla klassiken. Vad heter den här... Hon från Uppsala. Veronica. Ja, Madjo fan. Madjo. Han får två och så får han fyra. What? Okej. Vilken är födelsedagsbarnet? Bebis. Rått bebis. Bebis. Barn. Hej då. Så gott.